Jag vill säga också innan vi verkligen djupar oss in i det här, är att det här är en sjuk jävla story. Så spänn fast säkerhetsbältet, för det slutar väldigt sjukt och intressant. Ja, mitt namn är Alice Donomina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Någon som kan förklara för mig vart fuck jag gjort av mitt munspel. Och ibland så, ska jag vara helt där, okay? Ibland så vet jag att mitt munspel ligger någonstans här. Men nu hittar jag fan. Hej mina damer och herrar, fan vad kul att ni är tillbaka på kanalen. Jag är hemma igen från Amsterdam och många tänker säkert, ja, men han kommer komma hem, han kommer chilla lite. Nej bror, jag kom hem i morse. Sen dess har jag tränat, jag har mejlat, jag har jobbat. Och nu sätter jag mig här för att göra kvällens video. Sen så ska Josef Locko komma hem till mig, för vi ska reagera på premiäravsnittet av Middag med mitt ex som kommer imorgon. Så jag hoppas ni är taggade för det. Innan vi hoppar in i dagens video vill jag först och främst säga att det här är ett koncept vi har gjort tidigare på den här kanalen. Där vi pratar om till exempel, som i det här fallet, 6ix9ine. När 6ix9ine, för er som inte vet om det är en rappare med regnbågsfärgad hår. Shono ser ut som Pride-festivalen på huvudet. Han blev arresterad för ungefär ett år sedan. Och jag gjorde en massa, jag tror det är 2 eller 3 videos om det här. Som var väldigt uppskattat. Och nu har det hänt. För det som hände var att han blev busted. Och sen så var han tvungen att sitta och vänta på att hans rättegång skulle sätta igång. Och hans rättegång pågick i 3 dagar. Och det var en hel jävla snitchfest. Många av er har säkert hört om det här. Men för er som inte är med i matchen. Kort och gott. Jag har gjort, de här klippen tar ganska mycket tid, för jag måste säga, jag har suttit halva dagen och gjort research. Det är liksom 4 A4 papper av bara research som jag har skrapat ihop. Det är bara så här, om ni tycker det här är fett så vill jag gärna veta vad ni vill att jag ska göra research och prata om i framtiden. Vi har gjort sånt här med typ Abbe Blattelito och XXXTentacion och väldigt många fler. Så vilka vill ni se? Kommentera där nere. Utöver det så vill jag också säga tack. Och när jag säger, jag tror inte ordet tack räcker. Jag vet inte hur jag ska beskriva min tacksamhet. Jag och min kära vän Erik Saad släppte en låt som heter Postcard i fredags. Den har nu streamat 250 000. 250 000 streams. Den ligger 29 på topp 50. Vilket är näst bäst av mina singlar som jag släppt tidigare. Vilket gör mig väldigt, väldigt glad. Jag kan inte beskriva hur glad jag är. Och om du inte har lyssnat på Postcard så kommer jag länka den högst upp i beskrivningen. Gå in och lyssna på den. Och hoppas ni gillar den. Och för er som redan lyssnar på den, fortsätt lyssna på den. Det betyder jättemycket. Och om ni inte har prenumererat på kanalen så gör gärna det. För jag ser fortfarande i min statistik att alla som kollar har inte prenumererat. Så om du tittar med ögonen just nu och inte har prenumererat, gör det. Det hjälper mig jättemycket. Och kan vi få 10 000 likes? För att fan, jag postar mycket videos just nu. Jag känner mig helt på gröten. Jag är taggad, jag är motiverad. Jag och Vlad tränar på jävligt hårt. Nästa söndagsvideo kommer vara dunder. Och med det sagt så ska jag inte sluta prata, för de här videorna går ut på att prata. Men vi ska prata om 6ix9ine. Jag har gått igenom hela rättegången och varenda ord som har sagts. Och tagit med det som är viktigt. Det finns en del saker som pratar om i de här rättegångarna som jag inte kommer ta med. För att det är inte riktigt intressant. Men det viktigaste finns, och vill ni göra mer research får ni göra det på egen hand. Men det börjar med att nu i september så dyker 6ix9ine upp i rätten, alltså i domstol för första gången sedan han blev inlåst för ungefär ett år sedan. Och han är i domstol för sin rättegång, och han har börjat samarbeta med FBI för att vittna mot sitt förra gäng, The 9 Trey Blood. Rättegången börjar med att de frågar, ja, men vart är du född och hur länge gick du i skolan? Och sen så frågar domstolen honom när han bestämde sig för att samarbeta med FBI. Och då berättar 6ix9ine, eller Daniel Hernandez, eller Tekashi som han också kallas, att han bestämde sig för att googla ner på allt och alla dagen efter han blev arresterad. Och med andra ord så var han redo på att googla på alla bara efter. Så han spenderade en dag inburad och bara, fuck det här, jag hjälper er med allt ni vill. Jag vill säga också innan vi verkligen djupar oss in i det här, är att det här är en sjuk jävla story. Så spänn fast säkerhetsbältet, för det slutar väldigt sjukt och intressant. Domstolen frågar sen om han är med i något gäng, varpå han svarar ja. Han säger att han är med i 9 Trey Bloods, vilket, eller han var med då innan han åkte fast. Domstolen frågar sen
om vad det är för typ av verksamhet som det här gänget håller på med. Och han kanske svarar att det är rån, överfall och droger med mera. Sen så frågar de honom om det är någon i rättssalen som han känner igen. Och då väljer han att peka ut två personer. Anthony Ellison och Mac heter de. Och det är då två personer som är med i Nine Tree Bloods och som också är under investigation av FBI. Han fortsätter sedan att berätta om att Nine Tree Bloods, alltså det här gangstergänget som han sen blev medlem i, hjälpte honom med hans musikvideo till låten Gummo. Och om ni har sett den musikvideon så utspelas den i ett ghetto i New York. Och det är massa människor med så här röda bandanas, alltså så här Bloods gangsters. Och det var också där, och han fortsätter att berätta då att det var på den här musikvideonspelningen som han träffade den personen som sen blev hans manager, a.k.a. Shoddy. Jag har pratat om Shoddy i de här klippen förut. Gå in och kolla på de här klippen om ni inte har sett det här. Men det var här han träffade Shoddy och då berättade han liksom om hur deras relation kom till. Och han berättade också att Shoddy är anledningen till att hans fasad som gangster någonstans blev till en verklighet. Domstolen spelar sen upp musikvideon, alltså den här Gummo-musikvideon. Och i den här musikvideon så kan man se den här managern Shoddy hålla i en pistol. Varpå domstolen frågar 6ix9ine, håller han i en riktig pistol? Och 6ix9ine svarar ja. Så det här är först ut med att gola ner två personer som sitter i rättssalen. Och sen sin före detta manager och berättar att han håller i ett riktigt vapen. Sen frågar de 6ix9ine vad Gummo handlar om, alltså låten Gummo. Och 6ix9ine berättar att det är en diss-låt, ett diss-track till någon som han inte tycker om. Och det är här Trippie Redd, som är en annan rappare som var signad till samma skivbolag som 6ix9ine förut. Det är här han blir involverad i det här. Och det är så här, det här är inte bra för Trippie Redd, för vem fan vill bli involverad i en gigantisk utredning utav FBI. 6ix9ine fortsätter berätta då att den här låten är till Trippie Redd och han fortsätter att berätta att Trippie Redd är med i ett gäng vid namn The 5-9 Brims Set of the Bloods. Och att de båda var signade av samma skivbolag och att det var mycket svartsjuka mellan dem som snurrade runt. Och för att ge en snabb tillbakablick på 6ix9ines historik med Trippie Redd så började det med att beatet till Gummo skickades av en producent till Trippie Redd. Men på något vänster så fick 6ix9ine också tag på det här beatet. 6ix9ine rappade på det och släppte låten som sen blev Gummo. Och det var det här som egentligen startade deras beef, för att det här blev ju Trippie Redd inte så glad över. Vilket man kan förstå, jag menar, vem blir glad när någon baxar någons beats? Domstolen fortsätter fråga honom om det här gänget då, och de frågar när han blev medlem i Nine Tree Bloods, eller Treyway. Och då berättar han att han blev det i november 2017. Och egentligen så måste man bli liksom nollad. De har ju liksom en sån här initiation, en ritual, vad fan man ska kalla det, så här invigning är ni. På när man blir medlem i ett sånt här gäng. Och i vanliga fall så är det typ att man måste hugga någon i kniv i ansiktet eller något. Men 6ix9ine berättar att han inte behövde göra någonting sånt så länge han fortsatte droppa hits och stötta och supporta det här gänget med pengar som de kan köpa vapen för och ammunition och sånt. Han fortsatte sen att berätta att Nine Tree eller Treyway också gav honom hans karriär. Att det var liksom, de gav honom först den street cred han behövde för att tas på riktigt. Om ni fattar vad jag menar. Utöver det så beskyddade de honom mot rivalgäng. Och Treyway såg 6ix9ine någonting som gick att sälja och gick att marknadsföra. Han fortsätter sen att berätta om hela strukturen kring Nine Tree Bloods och hur deras liksom struktur är, vem som bestämmer vad och så vidare. Och det är här första dagen av rättegången tar slut. Det här har inte hänt. Alltså han har ju googlat på både Trippie Redd och massa andra gamla gangsters. Men det här är bara början. För att dagen innan 6ix9ine blev busted, han åkte fast, så gjorde han en intervju på Breakfast Club där han berättade hur Treyway har blåst honom och hur han inte jobbar med dem längre. Och mycket av det här tas upp i den här rättegången och 6ix9ine håller ju inte tillbaka, utan man märker att han gör allt i sin makt för att gola ner dem och berätta om hur vissa av de här medlemmarna i Nine Tree Bloods ville döda honom när han gick ur. Rättegången fortsätter ju några dagar och det här, december ballar ur.
6ix9ine fortsätter gola ner folk. Först ut är rapparen Jim Jones, vilket är en snubbe som var relevant typ back in the days. Domstolen frågar honom, vem är Jim Jones? Och då svarar 6ix9ine att Jim Jones är en pensionerad rappare som är medlem i 93 Bloods. Och han är inte pensionerad, han är bara avdankad. Och det här blev lite av en sån här folk... Det var en jävla sån här sågning till Jim Jones. Vet ni vem Jim Jones är? Kommentera den ner i så fall. Och anledningen till att de frågar om Jim Jones och han ens tas upp i det här är för att det verkar som att de har ett telefonsamtal där det verkar som att Jim Jones ska försöka sätta stopp för 6ix9ine. Han säger typ att ah, men vi skapade honom och vi kan sätta stopp för honom. Typ. Sen så fortsätter det här vittnesmålet och domstolen frågar 6ix9ine så, liksom att de frågar honom om han gick med i 93 Bloods eller Bloods överlag för att liksom sätta fart i sin musikkarriär. Och på det svarar 6ix9ine ja. Han svarar sen om de visste att det var ett sätt för honom att få uppmärksamhet på. Och där svarar han nej. Och det är här Cardi B kommer in i bilden. För som många av er säkert har läst så har det stått överallt att han har googlat ner Cardi B. Vad som händer här är att domstolen frågar honom om han vet att Cardi B är en blöd. Och han svarar, eller om han visste det då. Och han svarar ja. Och att hon hade med, och de frågar också honom om han visste att hon har medlemmar från så här blödgäng i sina musikvideos. Vad det här betyder är att 6ix9ine har inte golat ner Cardi B som en medlem i 93 Blood, utan han har bara bekräftat att hon är en blöd, vilket inte är nyheter, för att det här är någonting hon har berättat i intervjuer och det är ingenting hon riktigt har döljt jättemycket. Så att media har ju vridit det här som att han har googlat ner henne, vilket han egentligen alltså inte har. Han fortsätter också berätta att han är skyldig till de sakerna som han har blivit anklagad för. Bland annat att han beställde en skjutning, alltså han beställde en hit på rapparen Chief Keef, som han också haft beef med. Alltså 6ix9ine har ju beefat med jättemånga, så det här är så här intressant. Men också så här, vissa rån och så här, som han har blivit anklagad för har han erkänt sig skyldig till. Och då frågar domstolen så här, att eftersom att du har samarbetat, om det är så att du får dra av suttentid, för han har ju suttit ett år redan, är du medveten då om att du blir släppt i början på nästa år? Och då svarar 6ix9ine ja. Och det här finner jag jävligt intressant. För att killen har golat ner ett helt gäng. Så att så fort han sätter sin fot på gatan så kommer han bli klippt. Han har tackat nej till vittnesskyddsprogram. Och för er som inte vet vad det är, så är det liksom så här, polisen ger han typ en ny identitet och placerar han i typ ett rövhål i Alaska så ingen kan hitta honom. Dock ville inte regeringen betala för hans borttagning utav tatueringar, vilket hade varit ett måste för att annars kommer folk se honom och så vidare. Men här väljer den här raketforskaren att istället för att tacka ja till vittnesskyddsprotection och ta bort sina tatueringar, så kommer han fortsätta göra musik och anlita säkerhet 24/7 istället. Och det här är inte så jävla smart om man frågar mig, för att han har liksom suttit i 3 dagar i en 3 dagar lång rättegång och sjungt som en fucking fågel och golat åt all, både gangsters och andra kändisar, och hans plan här är att återgå till sitt rapparliv. Problemet är att först och främst är han stämplad som en snitch, vilket betyder, eller googlar, alltså snitches get stitches som de säger. Och det betyder att det finns ingen som kommer ha respekt för dem. All respekt som han egentligen inte ens hade från början är borta. Så att det är väldigt många som förmodligen inte kommer lyssna på honom för att han är en googlare. Och googlare har inga polare. Och problemet med det är att om hans musik inte slår, då kommer han inte tjäna några pengar. Tjänar han inga pengar, kan han inte betala för sin security, kan han inte betala för sin säkerhet, så kommer han bli klippt, dödad, mördad för att han har golat. Det är så djungeln funkar, så att säga. Och det händer någonting efter det här som är ännu mer intressant. För att det kom senare fram att 2 andra 93 Blood-medlemmar ska ha torskat och gått med på att gå undercover som så här, FBI. Så att oavsett om 6ix9ine hade googlat eller inte, så hade 93 Bloods ändå fått i sig. De hade ändå blivit nergooglade av de här 2 andra snubbarna. Så 6ix9ine räddade egentligen bara sitt eget arsle
istället för att sitta i minimum 47 år som var vad han kollade på innan han började samarbeta. Men som det ser ut nu så kan han alltså komma ut i början på 2020. Inte nog med det så sägs det nu att skivbolaget 10K Project, som är hans gamla skivbolag, och om jag inte minns helt fel så är det också samma skivbolag som Trippie Redd är på, vilket är jättekonstigt. Det sägs att han ska ha signat en deal med dem på 10 miljoner dollar för två album. Ett engelskt album och ett spanskt album. Han har ju släppt spanska låtar som har gått jävligt bra i Sydamerika. Och i mina ögon så är det här en gamble. För att om det är så att han kommer ut och då hans liksom, management eller vad det är vinklar det som att han gjorde det han behövde göra för att rädda sitt eget skinn. Och om folk liksom glömmer det här. Om det blir så och musiken sen slår, då kommer ju liksom det här skivbolaget ha gjort en jävligt bra deal. För de kommer ju liksom casha in på att han är överallt i nyheterna i och med att han blir frisläppt. Och då har han mycket ögon på sig. I samma veva släpper han musik. Och efter det så kommer han förhoppningsvis få streams. Problemet är att om musiken inte slår för att folk vägrar lyssna på han, som sagt, för att han är en snitch. Då är han fucked, för att hans pengar kommer ta slut och han kommer inte kunna finansiera security och därefter bli klipp. Och det är där vi står just nu med 6ix9ine. Han väntar på att få sin dom den 18 december. Den skulle egentligen komma i slutet av januari, men hans advokater bad om att få den tidigare. Och om det är så att han får kompensation för den tiden han redan har suttit, då kommer han kunna gå fri eftersom att han redan har samarbetat redan i slutet på december. Och det är där vi står just nu. Och jag tror att det kommer hända ganska mycket med det här när han väl får sin dom i december. Jag vill veta vad ni tycker, jag vill veta vad ni tror. Jag vill veta om ni... Oj. Jag vill veta om ni kommer lyssna på 6ix9ine när han kommer ut, även fast han har golat på folk. Fast hans liksom, golning inte spelar någon roll för att det är två andra personer. Det är lite invecklat, jag hoppas ni hängde med hela vägen. Och jag vill veta vad ni tycker, jag hoppas ni gillar det här konceptet. Tack för att ni har kollat, jag hoppas ni har prenumererat på kanalen. Om ni inte har gjort det, gör gärna det. Följ mig på Instagram, @anisdondemina, Dondemina på Snapchat. Och ja, det är väl där vi står. Jag vill veta vad ni tycker. Tack för all kärlek, tack för all support. Kommentera där nere, men vi ska göra fler såna här deep dives videos om. Och vi ses när vi ses. Motherfuckers.